Jag driver då Skillinge Fiskeplex AB och Simrishamns sjukhus landsting med salt. Det är ett av de större företagen i Sverige när det gäller produktion av sill och torskfilé. Jag har idag 75 årsanställda, sommartid är det runt 100 årsanställda. Inom företaget har vi också våra nya rökeri med fiskaffär, fiskrestaurang och väldigt fin butik. Och i Skillinge driver också sommartid en fiskbutik och fiskrestaurang. De här butikerna är väldigt så mycket succé och det är en väldigt viktig informationsspridare på fisket på Österlen kan man säga. Det skapar väldigt mycket publikintresse kring vår butik och det är glädjande. Huvudsysselsättningen i vårt företag är dock att satsa på produktion och försäljning av färsk sillfilé och torskfilé på den svenska färskmarknaden. Det är den viktigaste marknaden för oss, den viktigaste marknaden för fisket överhuvudtaget. Och vi är idag marknadsledare när det gäller sillfilé och torskfiléförsäljning på Sverige. Vi har fått en stark position tack vare många år träget arbete där vi jobbar alltid. Vi har produktion året runt, vi stänger inte på sommaren som många andra producenter. Vi producerar året runt, alla dagar på sig. Och det blir klart att drabbade av storm, det är också som producenter som förstår. Men vi har också mycket stora exportörer av sill och lite sillfilé och mycket sillfilé och skarp sill. Vi har ju en jättekapacitet när det gäller sill. Sillandningarna är trots allt, inte pratar bara om torskarna, men sillandningarna i Simrishamn är de största volymerna vi har i Simrishamn. Det är klart att transportera det. Och vi producerar ungefär mellan 6 och 7 000 ton sill per vid våra fabriker här borta i 100 meter borta. Och torsk producerar mellan 1500 och 2000 ton per vid torskning till den svenska världsmarknaden. Huvudsaken, men vi exporterar också fin torskfilé till mellan Italien som är väldigt populärt. Och vi utvecklar den här exporten och den satsningen på färsmarknaden så mycket vi kan. Och det är där de bästa pengarna är. Tack vare vi är starka på färsmarknaden när det gäller torskfilé till exempel. Så om vi sitter där är runt, vi är en bit upp väg på prisbilden nu. Vi har ändrat priser nu, 12 års priser, de ligger mellan 11,50 för de små, 16,50 för 400 och 23 kronor för blank torsk. Problemet är att merparten av landningen är tyvärr 5 år i Östland, därför blev det. Nivån lägre, hade varit mer, mellan 5 och 4 år. Då kan man inte dra sillpriset mellan 5 och 15 som jag tror är möjligt på sikt. Men det är inte, det ligger jag som krävs för att utveckla det ännu mer. Och när det gäller just att utveckla bibehålla fisket på Österlen så tror jag att jag är bestämd av den uppfattningen att vi inte ska ha säljbara torskkvoter i Sverige. Börjar vi med det som är ett jättestort företag med att köra bort de här kvoterna, det är för industriellt fiske. Som bygger på att de ska satsa, flicka ut, kamma sönder, komma land torskar. Då har vi det fisken i landträden, ska vi sköra den hel nästa vecka. Som det är nu får vi in fisk i princip varje dag här i Simrishamn. Och det är det att vi har färsk fisk. Vi skär färsk fisk varje dag, det är det vi fortsätter att göra. Därför tror vi att det är bättre att vi har de personliga kvoterna, men inga havdagar och sånt skit. Utan att ha sina kvoter. Och att man kan höja ut kvoterna mellan fiskarna om man inte lyckas fiska upp. Att vi kan ta upp en kvot i den tilldelen av ICES. Detta tror jag är en viktig. Vänta, kom ut framåt. Kul! Detta tror jag är en viktig bit för att utveckla fiskespöslen på de här kvoterna. Gör att personliga kvoter kan inte fiskespöslen. Och de där fem kan höja ut dem om de inte kan fiska upp allt fisk. Jag tror det är det bästa att gå vidare. Så inte för att storskaligt fiske som precis som har blivit på sillen. Vi är glada på våra båtar som är kvar här i Simrishamn på sillfisk. Och de är väldigt betydelsefulla för vårt företag. Men fort man börjar sälja kvoter på sig på sillen så direkt från Sand 2 av våra stora fiskarbåtar andra är från Simrishamn. Och det känns. Och sen fisk går den kvoterna ut till västkusten. Man använder fisket i Östland mat och skitfisk. Och det tycker jag är inte rätt. Jag är inte rätt. Våra båtar fiskar nästan bakkonsumtionsfisk här nere. Det är det vi ska använda havets resurser på. Hoppas ni håller med mig. Ja, där har vi sett för att öka avsättningen för oss med som sagt att skapa ett varumärke, ännu starkare varumärke när det gäller svenska affärsmarknader. Vi har svensk närfiskad, närproducerad fisk från Östersjön. Det varumärket måste vi sätta på kartan i Sverige och bearbeta allt. Motstånd går från WWF och alla de säger att allt fisk är slut. Och de går in på butiker och kollar om det ses Österfisk och sånt och snackar skit om Östersjön. Det är först så året helt enkelt. Vi har en kvot som är satt till ICES här när det gäller brusil och torsk. Vi är så kontrollerade i Sverige. Det finns alla en fisk svart i Sverige som säljer på marknaden. Vi är så jättekontrollerade i Sverige. Och för att vi behöver sälja den fisken med gott mod, det tycker vi är en ren skandal. Vi har sådana motståndare som hugger på oss på flera håll i Sverige. Vi är ett stort hinder för att utveckla fiskförsäljning först och främst.
Men annat problem har nu, det är dioxindebatten här på sillen. Det har de sagt att sillen och svön har giftigt sagt. Men problemet ligger ju långt upp här. Men då är livsmedlet faktiskt ut. Men jag har berättat att ta hela Östersjön en kväll. Den sill här nere har alltid varit godkänd för export. Och det är inga mängder med dioxin än sillen som är här nere. Det är ungefär samma fisk som jag har på västkusten. Det gäller på andra här runt. Så det är dioxinproblemet som livsmedlet går ut och säger. Jag tycker det inte är rätt. Och det har påtalat många gånger. Jag fick sitta här nere, men jag var alltid tillstånd att exportera. Det hade varit så mycket dioxin när jag inte hade exporterat sill. Jag har aldrig stoppat export till sill här på Östersjön. Ja, och sen har vi då problem med oss med MSC-certificering. Ja, problem, men allt ska vi certifiera till dem. Fisknäten samma, men MSC har inte MSC-certificering. Då har vi fått MSC-certificering från Östra Torskbeståndet, men inte Västra. Därför undrar man det, så är problemet så grepp. Men då märker det för MSC-marknaden och MSC-marknaden. Det är alltid ett problem, men det är noga med det gör. Då ska vi då MSC-marka silen också. Det börjar med Skagerrak, Kattegatt och Västra Östersjöområdet. Det kommer att bli ett jätteproblem för oss att bara få oss utanför Polen och alla länder runt om här nere. Vi är ju stora exportörer av sillflä och våra båtar har ju 2/3 av sin kvot i det östra beståndet. Och sen ser vi jättemycket sillflä på den polska marknaden som producerar på den tyska marknaden. Och Tyskland har satt krav att det ska bara vara en sig. Vi kommer att ta jätteproblem med Östersjön och Sill här runt om. Jag har bara en ordningsfråga. Vi tycker det är så intressant det du säger. Kan du prata lite mer långsamt? Ja, okay. Jag kan väl lite. Jag kommer tyvärr inte skriva ut det här på. Nej, men det är jag säger. Det är viktigt att samtidigt. Jag hoppas att han har sett fel. Som sagt, det här med MSC, det är ju väldigt för- och nackdelar med det. Det blir vissa bestånd med MSC-certifiering och andra bestånd blir inte MSC-certifiering. Det kan vara skilja kanske det. Eller skiljer ingenting på tid, det är ju samma fisk. Så det plötsligt vill de inte köpa den silen som är i Östersjön. Och det blir jätteproblem för oss, kan jag säga. Jag är redan, jag märker redan. För det är tusentals ton sill på den kvar. På den lokala marknaden här, där är vi ju starka både när det gäller färsfisk och vi har starka med fiskbutiker både i Kivik, här i Simrishamn, i Skillinge och Kåseberg. Vi har skapat ett stort intresse kring fisket och det är en viktig bit att vi lever vidare med det. Tyvärr är det så att vi lever i en global marknad där vi har känsliga stora landningar runt om oss, både i Polen, Danmark och Norge. Så fort det är lite för mycket fisk, och främst är faktiskt i Polen. Det var så här det kan gå på ett par år bara. När vi har byggt upp prisbils kan det skilja 10 kronor kyl till Torsklänna och exportera dem. Och de exportpriserna går sig runt överallt. Danskarna är beroende av dem. Och då, på priserna i Danmark så gör de den svenska marknaden säljer mycket billigare än vi gör. Så det är direkt där vi är angripna. Det är inte lätt att man fiskar på exempel, jag säger. Vår målsättning är alltid att fiskarna ska ha så bra pris som möjligt. Jag har alltid jobbat för det. Jag har lagt nästa år till ett år i den här branschen. Jag investerar stora pengar i Simrishamns kommun för att skapa en avsättning för fisken här i Östersjön. Men tack vare att vi har lyckats bra på färsmarknaden i Sverige så har vi ändå haft en prisbild som du sa verkat positiv. Jag tror vi kan fortsätta utveckla den. Det krävs då att vi får mer marknadsföring av just att vi känner närfiskat, svensk, närproducerat och sill. Och därför hoppas att vi får myndigheter och stöd att bidra med ekonomiska resurser för vi vet att Norge lägger ner pengar när det gäller marknadsföringsfisken i framförallt Sverige, de är jättestora i Sverige. Hade vi fått lite mer stöd från myndigheten i Sverige just när det gäller marknadsföring att den varan vi har är unik. Den är dagsfångad, den är närproducerad och den är svensk. Därför ska vi köpa norsk torsk till exempel. De är ute och fiskar en vecka ofta när vi kommer att lära handeln i Norge. Vi ska ta in den i produktionen. Ska producera två av dem här i Sverige. Det är ju gammal innan vi kom ut i den svenska marknaden. Det är ingen som nämner det. Men så är det verkligheten. Det är två intorskar precis här som idag. Jag skär det i vår fabrik. Sen imorgon finns det hela västkusten upp till Stockholm till Almetik. Det kallar jag för färskfisk. Men det vi ska försöka få fram ännu mer. Att vi har svensk närfisk här. Kontrollerad fisk. Och det är en fin kvalitet. Ja, det var något jag tänkte säga just då.
Tack så mycket, Tom. Ja, jag tänkte väl egentligen påstå att när det gäller styrkan i Simrishamn så är ju din verksamhet en väldigt styrka för att försöka återvinna marknaden, eftersom många projekt faller på att man går ut och marknadsför fisk, men sen kan man inte leverera. Och, men du har leveranskapacitet och det känns tryggt, tycker jag. Sen tror jag att den som vet bäst vilken utmaning det är att marknadsföra fisk, det är nog du själv. Och vi måste marknadsföra, men vår bedömning är att det måste göras oerhört professionellt. Det går inte med små käckliga bitar, utan det måste till en ganska massiv insats, uthållig, och där vi trycker på de här bitarna med hållbarhet, närfiskat, spårbart, de här bitarna. Precis. Det kostar och det krävs resurser. Tyvärr har inte den organisationen i Sverige som kan finna stora pengar just på marknadsföra. Det är jättesvårt för oss, det är lite företag, inte alls man känner. Vi säljer för alla kedjorna i Sverige, men det går jämt och sist för alltid. Det går direkt på dem från mig, det är väldigt svårt. Vi har inte resurser till det. Skulle vi få mer resurser till detta, och det är just det är knuten i det hela. Vi ska sälja mer svensk fisk i Sverige. Ännu mer. Här finns en fin råvaror, vi ska ta väl hand om det. Tack så mycket, Tom.